Ja, alltså, vi fick ju larm här vid 11:30 någonting, just innan lunch. Och ja, när vi kom fram på plats så brann det i ena hörnet på långsidan. Oklart var det från, men det brann efter väggen där upp. Ja, branden letas upp på utvind då. Och hur ser läget ut just nu? Just nu har vi för en halvtimme sedan beslutat att släppa kåken. Alltså innebär att vi ska låta den brinna upp då. Eller brinna ner. Och det är därför att det är en gammal timmerstomme. Med mycket sågspån. Oklart riktigt hur allting är byggt där inne. Så tyvärr så får vi släppa alltihopa. Så vi har förberett där du ser... Den här inglasade uterummet här, det är en restaurangdel som de har, uteservering. Så att vi ska försöka rädda den då. Det är lite arbete som vi håller på med just nu. Men klubbhuset är förlorat? Ja, klubbhuset är tyvärr förlorat. Har ni någon aning om hur branden kan ha uppstått? Nej, jag var först från våran styrka och... Svårt att säga vad det kan ha varit för någonting, utan det blir poliserna som får göra någon undersökning. Förutom att försöka rädda den här utbyggnaden då, vad gör ni i övrigt i räddningsarbetet? Nej, men det inriktningen är nu att få rädda den då. Vi har burit bort i stort sett all glas från ena gaveln. Det är väl det som är av värde nu då som vi försöker rädda. Jag läste till och med att det var från tre olika brandstationer i storlek i räddningsarbete. Hur stort arbete är det? Ja, det är ett stort. Vi är från Umeå, vi är från Holmsund, vi är från Sävar och Vännäs räddningstjänster. Sammanlagt ungefär, jag kan tippa att vi är en 40 ungefär. Men som jag förstår, i och med att ni inte kan rädda klubbhuset, vad innebär det för arbetet? Vad gör ni då kring det? Nej, men alltså att vi inte kan rädda det är ju att nu försöka få det att brinna så kontrollerat som möjligt. Så att det inte sprider sig till intilliggande byggnader. Då. Så att, ja, det är där inriktningen är. Hur länge tror du att släckningsarbetet kommer att fortgå? Vi kommer att ha efterbevakning här hela natten. Oklart hur många man vi kommer att ha kvar, men det blir nog 4-5 stycken i slutändan.